Ja, det är olagligt med barnporr. Det är intresserad av hur den lagstiftningen ser ut. Liksom. Jag tänker det finns nog en del luckor eller så, en del gråzoner och sånt där. Till exempel, är det lagligt att fickrunka? Om man står nära någon i det offentliga rummet och fickrunkar och den personen inte märker det. Alltså det här är inget jag planerar att göra. Det är bara jag är intresserad av hur juridiken bakom det ser ut, liksom, vad lagen säger och så vidare. Men jag tror det kan nog inte anses vara ofredande om ingen vet att man fick runka. Jag tror det är lagligt. Funderat också på, är det lagligt att kyssa en bebis? Heller ingenting jag planerar att göra. Men jag undrar om det är lagligt bara. Det är lagligt att pussa bebisar. Jättemånga som gör det. Många som pussar bebisar på munnen också. Det verkar vara helt okej. Men är det fortfarande lagligt om man använder lite tunga? Man slutar ögonen. Man tungkysser bebisen. Kanske fick runka lite också. Jag har ganska nyligen förlikat mig med tanken att jag aldrig kommer få sommarprata i P1. Jag tror jag anses vara lite för skum. Och kanske inte tillräckligt känd heller. Det är ju ändå ganska många skumma typer som har sommarpratat i P1. Det finns till och med de som har sommarpratat i P1 som har varit inblandade i sexuella övergrepp mot barn. Nu var i och för sig Patrik Sjöberg offret. Men han var inblandad, det var han. Kan ingen ta ifrån honom. Tack så mycket för mig, Simon Gärdenfors, att jag...